35 år ton, bryt ut faktorn x sistor här, så har vi a. Vi har x upphöjt till 3, så 3 med 3x. Här är det negativ 3 och x. Här är det x multiplicerat med x upphöjt till 2. Så har vi x som är gemensam faktor. Så har vi x som är gemensam faktor. Bryter vi ut den. Den som är kvar i första termen är x upphöjt till 2. Och sen är det bara 3 som är kvar i andra termen. B. Har vi x upphöjt till 2 så drar jag med x dividerat med en. Ingen dividerat med. Lika med. Den här är negativ 1 multiplicerat med x. Det här också negativ x. Och det här är x multiplicerat med x. Så gemensam faktor är x. Den som är kvar i första termen är bara x. Den andra termen är bara negativ 1. C. Vi har 3x upphöjt till 2. Och därmed 2x. Då har vi. Den här blir 3x. Och sen x. Den här är 2 multiplicerat med x. Så har vi x som är gemensam faktor. Bryter vi ut den utanför parentesen. Så har vi 3x. Så därmed 2 inuti. Den som är kvar i första termen är 3x. Andra termen är